Ursäkta. Tja, vet du hur man kommer till Stureby här? Inte riktigt. Vad är det? Which country are you guys from? Have a guess. Maybe Ireland. Ireland, you're absolutely terrible at football. No, yeah, we are good. True. Inte jätteflex. You guys are like retarded England. I'm sorry, but you know. Har ni blivit attackerade av irländare någon gång? Nej, det är sjukt obehagligt. Jag säger så här: ut med alla irländare. Varenda. Jag står inte för dem. Var känner ni? Alltså, Rågsved, Nel. Alltså, man blir inte rädd. Ska man bli rädd? Ska man bli rädd i Rågsved? Nej, det var inte det jag menade. Att jag är rädd när jag är rädd, men man ska inte bli det. Eller, funkar det att säga? Jävlar vad ni säljer vitt! Det krävs lite kontext. För jag sa att det här var till vårt UV-företag. Och så började jag snacka om kokain och grejer. Om kokainförsäljning vågar vi inte uttala oss i alla fall. Så det är inte här vi inte blir bredvid. Vi säljer absolut inte kokain. Bara så att... Var det här någon UF-projekt? Ja, det var det! Seriös för ett UF. Vad är det inom företag? Drogbranschen eller vad... Men ni kommer ju inte kunna redovisa någon vinst. Nu ställer ni jävligt många frågor här. Vad heter du? Edvin. Och vad vill du säga? Ni har ju en väldigt bra affärsplan. Jag gillar Edvin. Ja, jo det... Vi borde prata mer med Edvin. Break your right and take it very much. It's all about the bonde. So we have new manager, okay? Yeah, Mr. Lewis, right? Yes. He plays tiki-taka. Steve, we're gonna beautiful football. Ireland plays tiki-taka, I don't know. Oh, no. Yeah, I wouldn't say we have lots. He's our third. Jag vill verkligen kasta ut dem här ur vårt land. Här har vi någon helt ny grabb vi inte har intervjuat. Hej, vad heter du? Vi känner varandra. Jag känner inte han. Jag vet inte vad han snackar om. Nej, du kan inte finna mig. Jag är... Vilket stadion ligger du i, liksom? Stadion? Jag är ute i bild. Han är ute i bild. Jag är ute i bild. Ja, jag sa det. Bra, bra. Var tog... Oj, han såg pissar. Jävlar. Det där har inte hänt. Jag såg nyss dig pissa på plattan. Ja, jag var lite kissnödig faktiskt, tyvärr. Det blev så. Du pissade på plattan? Yes, det var jag. Tyvärr. Jag kanske pissade. Det kanske hände. Du hör hemma på plattan. Om jag ska. Nej, det är inte hemma. De här hör på plattan. Ursäkta. Oj. Kan inte du säga något så här jättesjukt? Hon har klamydia! Det finns gränser. Okej då, hon har AIDS. Står det för det här? Nej. Jag hoppas att de inte har det. Så känner jag. Jag gör det bara väldigt just nu. Vilken språk pratar du? Swedish. Nej, den är inte Swedish. Gamos, espanol, please. Det blir inget med dig. Ja, vi skyndar lite ifrån honom. Han kom! We're going to World Ireland Cup. Ireland shit. No, we're not going to World Cup. No, trust the process. And, trust the process. Your process is like 200 years. No. 5 years. Are Sweden actually going to the World Cup? Playoff. Oh, playoff! So, you're still shit then? Yeah. So, you can't say on about Ireland going to the World Cup if you're still fucking shit, can you? You're acting as if Sweden is fucking here and Ireland's here, when really Sweden is here and Ireland's there. Like, you know what I mean? You're shit talking to shit talking. What's your biggest achievement? What's Sweden's achievement? Zlatan. Sorry, tell me, what's Sweden's achievement? What's Sweden's? Oh, Zlatan! One biggest god sight in fucking football. The biggest jerk. The biggest shit guy. You tell your school, Ireland will win cup before I die. Maybe. Jag kan se. Men vad? Säg en spelare för din land. Exakt, jag kan inte. Vad var din poäng? McDuffie. Men det är bara för att han hade ett roligt namn. För vad de heter vi går just nu, desto närmare kommer vi i liten. Jag måste kraka och stöka. Frågan var egentligen vad ni ska göra vidare ikväll. Vi ska efterkräka. Vad är det för skolföretag? Vad är det för mening med det? Nej, men att visa att man kan ha kul utan alkohol. Det kan man absolut ha. Ja, absolut. Och det är ni förebilder för. Completely honest. You think Ireland going to win the World Cup something in his lifetime? In soccer? Yes, exactly. No. Danny! You fucking rat! Han är ju en rimlig irländare. Men det är ju fan en på miljoner. Just embarrasses. Yo, get that bike off! Yo, oj! Terrorist away! Vi är inte ringa stockholmare i Stockholm. Jag är från Kiruna!
Norrlänningar och irländare, det är så här. Man vet aldrig någon. Jävlar vad ni har ätit älg i era dagar alltså. Vi brukar ta på det här per år och sen gör vi köttsoppa på bena och horna hänger upp på väggen och... Stereotypisk norrländning. Vad tycker du om Stockholm då? Inte för lite älgar kanske. Har ju de där, jag blir jävligt sugen när jag ser dem. De där människorna som gick förbi där, alltså det lät som han sa att han var sugen på att skjuta dem. What do you think about life in Stockholm? The outfitting. Guest list for clubs? We got him. We arrived at the club. And then I go to him, how can we get in then? Can we just wait in line? He goes, no. I go, why not? He goes, he's on the guest list. So I was like, no. And he goes, it's like, how do we get on the next guest list? And he goes, he's off the regulars. I'm gonna be a fucking regular from fucking Ireland! God damn it! Det är så där vi ska behandla Irland. It's the thing about Sweden, you know, you need to be elite if you want to know, yeah. Go in the clubs, you know. Yeah. In the club, in the club. Alltså om du går in på en klubb, vill du att massa irländare ska vara där? Nej. Nej, rätt svar. Vad jobbar ni med? Lagen. Det lät inte som det roligaste. Nej, men man tjänar bra pengar där. Alltså, lagerarbetare, sa de. Hur länge har du kört limo? Så länge jag minns. Ja, alltså jag har ju åkt limo flera gånger. Ja, det har typ det. Kostar det mycket? Alltså mycket för dig, mig. Det måste vara jävligt svårt då, eller? Nej, superenkelt. Det är bara hög fart. Hög fart och mycket stekare där bak, som jag brukar säga. Ja, exakt. Ändå ganska skönt citat av mig. Såg ni också Matteus här? Ja, det gjorde vi. Fy fan vad rik. Du, jag känner igen dig. Är det så? Är det något med att när man är rik så blir man varmare än alla andra människor? Är det så? Fan, jag vill helst inte vara med på film alltså. Det var ju liksom det här som blev clickbaiten. Fan, mailen. Välkomna.